har så kul idag med de coolaste på skolan. Lilla, kolla, vad tycker du? Så, den här bäst. Lilla, den är för öppen. Nej, det är det som är inne nu. Kolla på Jana. Hon drar så mycket uppmärksamhet till sig. Jag är trött på henne. Nej, men jag visste att din syrra hade problem. Jag visste inte allvarliga de var. Kev, nu vet du. Laila och Nät väljer baddräkter som är öppna. Ska vi till stranden med dem? Ja, Kev. Badbyxor till oss. Vilka vill du ha? Öppna eller stängda? Kev, kom igen. Stängda såklart. Okej, kolla. Det är hjärtan med chili peppers på. Kev, jag vill inte ha några med tryck. Jag vill bara ha vanliga svarta. Okej, du får ta svarta så tar jag dem med chili peppers. Tjejerna kommer kolla på mig. Killar, kolla. Dimas går till stranden och han försöker välja badbyxor. Kan ni inte se att han har inte pratat så högt? Janne, kom igen. Han är din brorsa. Varför ska vi bråka med honom? Fixa honom själv. Åh, hej tjejer. Jag saknat er. Hej Diana, vart har du varit? Var har du din uniform? Tjejer, kolla, jag har skaffat nya jeans. Coola! Dima, kolla, blå och gröna. Är det säkert att du vill bara svart? Dima, Kev, det viktigaste är att Diana också kommer med till stranden med öppen baddräkt. Vilken dåre. Vad tycker ni? Gillar ni formen? Ja, de är coola. Slitsen är cool. Ew, brows. Killar, jag behöver sax nu. Diana, vart kan vi hitta en sax? Jag bryr mig inte. Vart ska jag klippa upp dem? Där eller Diana, där? Ja, det är ju din cheerleading direkt. Klipper upp den kommer den vara helt förstörd. Diana. Smile, kolla inte på henne. Du får inte prata med henne om det där. Det är förstått. Diana, någon stirrar på dig. Speciellt den i mitten. Smile, jag förstår inte varför kollar du på mig. Du och Brows delar väl på Diana. Kolla på henne istället. Smile, jag får bara kolla på Diana. Hej killar, vart ska jag klippa upp dem? Här eller där? Jag vill ha tillbaka Diana så mycket. Jag kommer berätta sanningen. Smile, har du sett det här? Diana, ta bort den här. Diana, har du med din cheerleading-uniform? Jag självklart, jag är alltid med mig den. Diana, jag och Leila, vi har valt riktigt coola baddräkter. Det är en ny trend. Behöver du en? Nej, jag köpte faktiskt en igår. En riktigt bra en. Nu går vi och tränar. Kom igen. Killar, vi måste gå till träningen. Vi får inte vara sena. Kev, Diana har också köpt en öppen baddräkt. Dima, du har köpt badbyxor till dig. Ta det lugnt. Ja, med amerikanska flaggan. Tror du att jag är gammal eller? Ja, den måste vara öppen. Tack. Killar, har träningen startat än eller? Och nej, hon har också beställt en öppen. Kev, det är mode nu. Kom igen, vad är det för fel på er? Okej, jag ska gå till träningen nu. Dima, vi drar nu. Kev, jag vill ha varm choklad. Patrik, släpp ut mig, annars gör jag slut med dig. Gigi, tänk på ditt beteende. Jag bär din väska, jag köper choklad till dig och du köper lunch. Vad gör du? Ja, släpp ut mig. Jag ska inte göra det igen. Jag ska inte ta dina mackor längre. Du snor inte bara mina mackor, du stjäl min Snickers också. Och min Twix min mamma gav mig. Och du har ätit mina Bounty Bars. Vad behöver jag en sån flickvän till? Ja, var inte så snål. Din flickvän vill ha Bounty. Du har ätit mackorna, Twixen, Bounty och Snickersen. Jag är hungrig. Patrik, jag räknar till tre. Om du inte släpper ut mig så ringer jag till min farmor. Hon kan bli riktigt arg. Gigi, din farmor är jättesnäll. Hon gav mig biffar också. Patrik, då ringer jag väl min jättearga farfar. Julia, vi är så vackra. Pookie, jag är säker på att alla kommer bli avundsjuka när de ser oss. Såklart de kommer bli. Art, öppna dörren. Wow, Julia, det här kallas avundsjuka. Är ni nya? Hej Patrik, vad är det? Släpp ut mig Patrik. Hörrni, möt nya oss. Vi är nya. Vackra. Och med fashion. Art, ser du hur mycket han älskar henne? Han låter henne ha sitt hår flätat. Han gör det, men jag låter inte dig. Kolla. Patrik, jag kommer kyssa din näsa, dina läppar, din panna. Bara släpp ut mig, jag vill se vad det är. Nej, men här Gigi, gå och kolla. Gigi, vad skrattar du åt? Se bara att vi är fina i håret. Vet ni, vi vill berätta en sak faktiskt. Vi är inte med gänget mer. Nu är vi skilda, vi är inte med längre. Ni är inte coola som oss. Seriöst, inte gänget. Säg hellre bara att ni vill visa fram er. Pookie, vilken reaktion är det här? De är bara avundsjuka. Tjejer, det känns som att en sten har lyft från mina axlar.
Diana, vi är tre singlar tjejer. Ja, tre vackra singlar tjejer. Killar, följ efter mig. Jana, till omklädningsrummet. Killar, vad ni är rädda för? Omklädningsrum, är ni läskiga eller? Ser ni, de är inte läskiga. Kom igen. Okej, så jag måste gå på toa. Ni väntar här och lämnar inte utan mig. Så går vi tillsammans. Browns, jag gillar inte det här längre. Jag är trött på din Jana. Hej, smile, Jana är en ängel. Jag förstår inte, vem pratar om mig? Åh, hon har också stora öron. Ja, min Jana hör allting. Killar, jag hoppas att ni är kvar, jag kommer nu. Jana, vi väntar på dig. Browns, är du min vän? Såklart är jag det. Browns, jag vill sluta fred med Jana. Varför går jag runt med Jana överallt? Hon är din flickvän. Smile, gillar du inte att gå runt med oss eller? Browns, hon skriker alltid på dig. Men varför skriker hon på mig? Lyssna, jag vill göra fred med Diana och berätta sanningen. Sanningen? Vi kan inte berätta sanningen. Diana kommer aldrig låta oss göra det. Jag är trött på att hålla sanningen borta från Diana. Du är min vän och du måste hjälpa mig. Smile, vad ska vi göra? Vi måste låsa in Diana på toan först. Låsa in Diana på toaletten? Ja, Browns. Då kommer jag kunna berätta allt för Diana i gympasalen. Berätta sanningen utan Diana. Smile, Jana kommer bli fett skrämd. Browns, Jana kommer bli rädd. Jag tror inte hon är rädd för någonting. Är du med mig eller? Förlåt Jana. Smile, kom igen. Tack Browns, du är en riktig vän. Killar, jag är klar. Killar, killar. Två, tre, fyra. Och det var en så bra träning tjejer. Jag längtar så mycket till lovet och sommaren så vi kan visa fram oss i våra nya bikinis. Jag älskar strandvolleyboll. Ja, och det viktigaste så kan vi hitta pojkvänner som inte går här på skolan. Jag vill ha en pojkvän som ingen annan känner. Leila, jag håller med. Jag är så klar med killarna på vår skola. Ja, vi kan hitta killar som kan skydda oss. Inte som de här förlorarna som går här. Tjejer, jag är så taggad. Vi kommer att ha den bästa sommar någonsin. Diana. Dima, du borde inte göra det här. Kev, vadå? Vad ska du göra? Åh nej, det är de så kallade pojkvännerna. Vad gör ni här, killar? Tjejer, Dima vill ha badbyxor och han har tre par han inte kan välja mellan. Ja, jag kan inte bestämma mig. Dima, du frågar fel, tjejer. Gå och fråga mamma och pappa istället. Dima, tror att vi kan rekommendera vilka badbyxor du ska ha? Vi bryr oss inte ens. Diana, jag hjälpte dig välja din läpppenna. Dima, jag sa ju det, vi går. Tjejer, kan ni tro det eller? Jag dejtade faktiskt den där killen en gång i tiden. Tjejer, det här bevisar bara att killarna är dummare än vad vi är. Ja, du har så rätt, Nat. Ja, tjejer, ni har rätt. Det här är så kul, men vi måste faktiskt gå på stranden utan de där killarna. Ja, Leila, annars kommer vi förstöra chansen att hitta andra killar. Tjejer, jag kan bara säga att vår sommar kommer bli bäst. Nu går vi till matsalen. Ja, jag är hungrig. Diana, vänta! Få mig inte gå, jag vill prata med dig. Ja, han behöver prata med dig. Vart har du Diana? Har hon lämnat dig? Jag tror Diana har varit med fotbollskillarna. Nej, Diana, vi låste in Diana på toaletten så att du måste lyssna på Smile. Vad har ni verkligen gjort det? Diana, nämn inte Diana, jag är så himla trött på henne. Smile, vi kommer inte överens om det här. Tyst, Browse. Diana, lyssna. Diana försökte lära mig hur jag kysser dig. Va? Gjorde hon det? Diana, lyssna inte på det här. Vänta, Smile. Kysstes ni? Det visste inte jag. Förlåt, Browns. Diana sa att jag inte skulle berätta för dig. Men det var inte jag. Det var hon som kysste mig. Smile, jag förlåter dig. På riktigt? Smile, förklara. Diana! Låt mig prata klart. Jag förlåter dig, men det betyder inte att jag tar tillbaka dig. Killar, öppna! Öppna! Är någon här? Hej, öppna dörren! Jag kan inte vara inne längre. Hör du mig? Vem är det? Diana, öppna dörren! Diana, så öppna! Varför ska jag öppna dörren för dig? Bara öppna dörren. Jag är så trött på att vara här inne. Snälla öppna dörren. Vet du, den är låst från utsidan. Diana, om du vill att jag ska öppna dörren så borde du vara artig. Fråga snällt. Nat, snälla öppna dörren. Någon har låst in mig. Det är jag, Diana. Öppna.
det är bättre. Vart är de? Vem? Vart är basketkillarna? Jag vet inte, jag gillar fotbollskillarna mer. Åh, här är ni. Åh, basketkillar, kolla vem som rymde. Ni får väl ha kul med att hänga med Jana nu, hej då. Jana, jag ska förklara allt, det var inte jag, det var hans idé. Åh, förklara, Smile, du är död. Hej allihopa, såg ni det eller? Kom ihåg, prenumerera på kanalen och så får ni se vad som händer. Och jag, är jag klar med Smile eller inte? Hejdå. Hejdå. Dima, du gick fel dörr. Gå och fråga din mamma eller pappa. Dima, tror du vi verkligen kan rekommendera badbyxor för dig? Vi bryr oss inte om dina underbyxor. Smile, vad ska vi göra? Först